tänk om man kunde få någon sån här sammanställning. Välkommen till Arbetsförmedlingens växel. Du pratar med Therese. Nu måste vi prata här. Men vi har något jätteviktigt vi ska göra först. Eller hur? Vad säger du? Fan, jag snurrar på knapparna. Där. Så, hej. Ja, förlåt Otto. Vad är det som händer? Alltså, jag har... Vad har du gett kring den för någonting, Otto? Jag har inte gett honom någonting. Ja, det kanske är det som är problemet. Jag tror inte det är någon som har missat att Ukraina, som då inte har någon flotta överhuvudtaget, skjutit ner ryska Svarta havsflaggskeppet. Vilket, bara det är roligt. Men att ryssarna sen bara, nej, det gjorde de inte alls. Vi sänkte det medvetet för att det slutade ryskigt nu. Ja, men så var det faktiskt. Det var inte alls nu. Man bara, wow. Du kan göra vad du vill med din stream, Ira. Men vår stream. Har du, är det kaleidoskop? Den här multi-Otto! Regeringen vill att sexköp alltid ska i fängelse. Straffskalorna för flera sexualbrott ska skärpas. I framtiden kommer ingen som begår sexualbrott att komma undan med böter. Men jag tror att det här är hopblandat nu med massa av Morgans allmänna Stasi-manövrar. Du tänker så här, hårdare tag. Ja. En del i hårdare tag skiten bara. Det hade väl varit kul att se Paolo sitta i fängelse, men inte mycket mer. Alltså, det är väl så långt de positiva delarna för understräcker sig. Det är lite lustigt när partier som allmänhet säger, vi är inte för hårdare straff, vi tror inte att det funkar med avskräckande exempel med straff. Men det här funkar det tydligen. Cannabis funkar också. Cannabis funkar också. Det är bara poänglöst, det är inte ja. Så man motverkar det. Nej, alltså det här är ju lite sossarnas eviga dans med några av de här frågorna, är ju att liksom konstant misslyckas med att faktiskt bry sig om eller försöka lösa några underliggande problem och sen bara försöka lagstifta bort. Den situation du sätter folk som säljer sex i då är att de kan i praktiken aldrig, för det första så får inte de själva definiera om de har blivit våldtagna eller inte, vilket jag kan tycka är en smula problematiskt i sig med tanke på att vi hade med införandet av samköpslagen. Vad fan pratar jag om? Sweet, jag gillar den redan. Mm. Samköpslagen, man får köpa jävligt tillsammans. Vet du Hela poängen med samtyckeslagen var så här, att personen som har sex är den som har rätt att definiera sitt eget samtycke. Då blir det lite konstigt att sen säga, fast inte när du får pengar för det. För då kommer vi definiera ditt samtycke åt dig. Vi har ju en till kopplat till sexköpslagen. Och det är att Paolo Roberto har ju nu gått med i Medborgerlig Samling och vill legalisera sexköp. Alltså, kan ni tänka er bråken när de inser att de inte tycker samma på exakt varenda fråga mellan Paolo Roberto och Bard? Bard börjar skrika och Paolo som börjar veva. Men det här är ju grejen. Alltså, Bard har ju varit, han har ju blandat sig in i flera politiska partier. Och han har ju en tendens att göra sig till ovän med alla ganska omgående, om jag inte är helt ute och cyklar. Paolo Roberto säger alltså att det finns inget parti som på riktigt vill förändra Sverige förutom Medborgerlig Samling. Invandringsfrågan är viktig, men minst lika viktig är hur det gödslas med våra skattepengar. Där tycker jag SD inte lika radikala som Med. Jag håller ju helt med Paolo om att hur våra skattepengar används är helt felaktigt. Men att då rösta in nya borgerliga partier, jag tror knappast det kommer bli lösningen. Kusingifte är någonting som fortfarande är lagligt i Sverige. Alltså, de fokuserar verkligen på de riktiga frågorna. Hur är det möjligt att kusingifte fortfarande är tillåtet i Sverige? Det är ju att det rör sig om två vuxna individer som utan tvång väljer att ingå i ett äktenskap och därför borde få göra det. Och det är ju en lite märklig syn på saken, givet att Socialdemokraterna i många andra fall talar om för vuxna individer vad de ska få göra eller inte. Exempelvis så är inte du och jag betrodda med att få gå till Systembolaget på en söndag. Eller för den saken skulle... LOL! Fan, det är så bakvänt! Get wrecked, minderåriga children of the corn barn. Vi vill ju att det ska vara förbjudet med kusingifte, men att man ska få köpa sprit. Det är ju vår hållning. Det har ju precis motsatt hållning. Ni är ju lika dubbelmoraliga ni. Om det nu... alltså... Förklara dem varför man ska förbjuda det. Annars gör de ju inte ett särskilt bra argument. Nej, men först och främst får vi ju konstatera vart det här fenomenet kommer ifrån. Och det är ju att vi har då haft en stor invandring från länder där kusinäktenskap är en del utav kulturen. Och inte minst så är det... Islamerna! Vem hade kunnat gissa? Kusiner. Klart det är invandrande slavarna. Den konspiratoriska skulle ju då kunna mena på att det är som så att Socialdemokraterna inte vill ta krafttag där för att man inte vill, vad ska man säga, irritera den väljargruppen allt för mycket. Det skulle... Ja, men den konspiratoriska skulle kunna göra det, och det gjorde det precis. Vad gör det dig till?
Tobias Andersson. Det är en jävla foliehatt. När man hör dem säga såna här saker, att ändå Glenn Hussein har kommit ut som sverigedemokrat och tycker att det här är vettiga människor. Jag håller helt med CO996. Men de är ju lite lost här. Alltså, att gifta sig med sin kusin, det är faktiskt en helig gammal svensk tradition som har varit laget sedan 1840-talet. Det kan ju vara så att det här är ytterligare en sådan fråga där riksdagen och framförallt Sverigedemokraterna får gå i framkant och dra regeringen efter sig, som jag sa i debatten idag. För så har det ju varit. Så progressiva SD är de enda som slåss för de riktiga frågorna, att vi förbjuder att gifta sig med sin kusin. Channel 5 har gjort en intervju. De åkte ner till Ukraina och pratade med bara folk på gatan. A Russian aggressor attack Ukrainian cities every day. Måste upozoritis. How did it feel to do that? Трошки на душі стало легше. Я надію, кількість цих куль поросте в настоящі, і ми її побачимо в мавзолеї або десь закопаною під бетоном. Я на даний момент ми займаємося гуманітарні допомогою. Якщо мене армія призве, звичайно, я готую. Would you prefer to return home or would you like to immigrate into a different country? Хотілося б повернутися домой. Звісно, ми скучаємо по дому. Так як розвернуться всі ці события і буде ли дома, буде ли куди повертатися, і якщо дійсно будуть якісь складні ситуації в плані повернення домой. А какое-то время было спокойно в городе, потом какой-то день в центр города прилетело сразу несколько ракет. Мне стало страшно за ребенка, за себя, семью, и мы приняли решение выехать. In Russia, Vladimir Putin's approval rating is soaring, despite his disastrous invasion of Ukraine. It's now above 80%. Киев никто не бомбит, я этому не верю. Путин такого не будет. Фрогетекен по данным, Сенео. Напасть на Украину, тем более. A justification to claim that Ukraine needs to be denazified. Not to say that they're not there, they're fighting right now in Mariupol, you know, they've been basically defending that city along with the Ukraine Marines. But they make out like that's everybody and everybody believes in it sort of thing. Makes sense. There's a real problem where people either like just deny it exists, or they emphasize on it too much. And really they don't have much. Faktiskt. Hur menar du? Eller vadå? Nej men alltså när de säger att hans approval ratings har gått upp, så frågade jag vad källan var på det. Vem det var som hade mätt att hans approval ratings har gått upp. Och egenpräktigt skriver jag att källan är statliga VT-SIOM. Och då säger jag att jag vet inte om jag... Nej, jag fattar. Jag vet inte om jag skulle rapportera det som fakta i det här läget. Det blir väldigt intressant sådär när ryssarna liksom invaderar Ukraina och säger att de är nazister, vi måste stoppa nazisterna. Och sen så gör ukrainarna precis samma sak och säger, nej det är de som är nazister. Det är ju lika dumt i båda fallen liksom. Jo men det roliga är att precis som att i alla frågor så tror folk att det ska vara så jävla svartvitt. Jag menar det har väl varit känt sedan långt innan 2014 att det har funnits ganska mycket nazister i Ukraina. Jag menar svenska nazister har åkt i Ukraina på träningsläger. Ja. Alltså, är det någon användning vi ska ha för nazister så är det väl längst fram på frontlinjen. Ja, det är enda gången jag kan tycka att de kan vara till nytta. Jo, men precis. Why are, you know, Nazis fighting with leftists on the front lines? If the fight is lost, there will be no one left. No. Right wing, left wing, it will be eradicated. Ekis skriver då i sin text att den här tidningen har kopplingar till Azov-bataljonen. Hon skriver alltså då att tidningen inte är så oberoende som den utger sig för att vara. Och som bevis för det så säger hon att flera av redaktionsmedlemmarna har haft praktikplatser på ett journalistprojekt som samarbetar med det amerikanska utrikesdepartementet. Hon fick bland annat kritik därför att den här hade väldigt stora likheter med ett reportage som kom ut nästan samtidigt, typ samma dag, på sajten Mint Press News. Som postar innehåll från RT, alltså tidigare Russia Today. Så källorna liksom kommer ju därifrån, verkar det som. Och just att det dök upp då på liksom flera ställen samtidigt, bland annat i Kajsa Ekis text, gjorde att folk började undra om det var så att det här var liksom någon sorts pressmeddelande som hade skickats ut som propaganda eller någonting liknande. Till slut så går chefredaktören Andreas Gustafsson ut och skriver att de har valt att avsluta sitt samarbete med Ekis. Nu tycker jag, som någon som inte gillar transfobi, så tycker jag rimligtvis att man kanske borde ha avslutat med Ekis lite tidigare, för hon har skrivit mycket dumt om transpersoner.
Så han sa att i anslutning till att Kajsa Ekis-Ekesson skrev den här så satt hon även på Instagram. Och när hon fick kritik så skrev hon alltså att det var orättvist, eller man skulle inte kalla RT för ett propagandaorgan, därför att RT hade väldigt mycket bra journalistik och var inte mer ett propagandaorgan än CNN, tror jag hon sa. Kombinationen av att dels tror jag, alltså allt det här Kajsa Ekis-Ekman har varit ute och vevat i transfrågan, där hon har tappat lite förtroende, och också då att hon gör den här texten som han tycker är okej att publicera, för att det finns ju inget i den, det är ju inte förbjudet att peka på kopplingar mellan Kyiv Independent och Azov till exempel. Däremot om du gör det i kombination med att du försöker säga att RT är lika bra som CNN och det är inte alls propaganda utan de har mycket bra journalistik. Det är svårt då att säga att det här är någon sorts neutral journalistik man sysslar med kanske. Vi kanske får se Ekis på Riks snart då. Alltså, ja. Om Ekis går till Bulletin eller Riks, då ja. Vi har nästa Malcolm, vi har Malcolm och Ekis. Jag tänker ge henne lite cred faktiskt, därför att hon har faktiskt inte beklagat sig över att bli cancelad. Det hon har sagt är så här, hur ska intellektuella våga ha åsikter om man kan bli av med jobbet för det? Och det är så här, det är frilansjobb, jag är ledsen. Alltså jag förstår din poäng, men också kanske inte sprida propaganda under pågående krig. Jag kan läsa, Allard lovade skänka bort halva sin politikerlön. Efter 2 år vill han inte berätta till vad. Jag har några projekt på gång. Trots att Europapartiet har sänkta politikerlöner som en profilfråga tar Marcus Allard mot hela sitt arvode på 69 000. Det som än så länge officiellt att jag bland annat avsatt 34 143 kronor för skyddsutrustning som delas ut till anställda inom vård och omsorg med anledning av corona. Mer vill jag inte berätta. Detta eftersom vi uppfattar det som att lokala medier endast är intresserade av hur jag använder min politikerlön. Om det finns en möjlighet att fulvinkla och misskreditera. Man kan ju få intrycket av att du inte skänker några pengar någonstans eftersom du inte vill redovisa det. Då får ni väl se. Så det är alltså, om jag inte räknar fel nu, 23 månaders lön kvar, alltså 23 gånger 30 ungefär 1000, som man inte vill redovisa. Vi ska säga, det är ju möjligt att han har lagt det här på någonting jättebra. Men då är det väldigt konstigt att han inte vill skryta om det. Man undrar vad han i sådana fall har lagt det på. De kanske har investerat i Malcolm och Malcolm-podden. Vem vet? Det är ju, vet du vad? Det är ju förberedda för Ekis. Alltså Ekis har ju gjort sitt ark nu och kommer landa i Malcolm och Ekis-podden. Pengarna kommer gå till deras nya stora mediasatsning. Chang Frick har redan försökt. Han gick ut och backade Ekis Ekman på Twitter. Och jag kan tänka mig att han skulle jättegärna ta in den på nyheter idag. För han älskar ju sådana här left-left-skribenter. Problemet var att han gjorde det för att se. Jag skulle aldrig ha sparkat någon med så schyssta pattar, typ. Var hans argument. Jag tror ju att RP har hittat Tucker Carlson. Mm. Men vi kan ju jämföra det då med Hanif Balis take på det här. Där han retweetar en tweet som säger då, vet att nyheten är 4 dygn gammal nu, så här kommer en påminnelse. Sverige har gått om Ryssland och USA när det gäller förmögenhetsklyftor. Mm. Hanif Bali retweetar här och skriver, ni vill ju ha fattig invandring från sandländer, då blir det så här. Hanif Bali går ju vidare då till att försvara också såklart, att problemet är ju inte att det finns så här miljardärer, utan problemet är att folk är fattiga. Om vi kastar ut alla fattiga människor, då blir vi jätterika i Sverige. Det är en bra lösning. Det här är så jäkla irriterande, därför att när de pratar om så här och sen inte pratar om någon faktiskt praktisk lösning, de blir en sån jävla deflection för en, alltså det här är poänger som vänstern borde ha gjort för så jävla länge sedan och hela tiden och om och om igen. Ivar Arpi ska inte överhuvudtaget få komma och göra det här som en poäng från den högerkant. Det ska inte ens få finnas. Alla ska bli, vad fan sitter och skriver? Det här skriver ju Aftonbladet om hela, så förstår du vad jag menar? Liksom, det här är ju, det ska inte vara ens ett take som han skulle kunna drömma om att skriva. Ja, det är ju så här högerpopulismen har vuxit fram. Det är ju så här Sverigedemokraterna har byggt sin bas genom att säga att de vill vara sossarna fast vara hårda mot invandring. Alltså när Trump går ut och spelar på saker, eller Tucker Carlson går ut och spelar på saker som att vi behöver hjälpa de stackars vita fabriksarbetarna genom att vi måste sluta flytta våra stålverk till Kina. Låtsas man att man vill göra det, fast det vill man inte egentligen om man är Donald Trump, såklart. Därför att kapitalister tjänar väldigt mycket pengar på globalismen. Jag håller inte med om att svensk vänster har varit dåliga på att lyfta det. Däremot så tror jag att man uppmärksammar det mer när det kommer från höger. För att, jag menar, det är lite ovanligt.
Paludan, vår så att säga Discord-pedo, får man väl säga. Han som alltså groomar pojkar i chatt och liksom har på med flera grejer och åker omkring och bränner koraner som han gör. Har ju bränt lite mer, gjort mer bokbål i frihetens namn. Jag tror att det är fjärde eller femte gången som Paludan och hans partistram kurs, danskjävlarna, de får alltså inte bränna koraner i Danmark. Så då åker de hit och sen så åker de till ett område där de vet att det är väldigt hög koncentration invandrare. Det är ju uppenbart så att deras mål är att muslimer ska, eller inte bara muslimer, men liksom överhuvudtaget folk ska bli jävligt provocerade och attackera dem så att de kan gå ut och säga titta, de är galna islamister, de tror inte på yttrandefrihet, de tycker att de kan bruka våld om man bränner deras heliga bok och så vidare. Det är ju hela målet med det. De har varit på lite olika ställen och de har inte tidigare lyckats få folk att attackera dem. Säpo liksom eskorterade runt honom mellan olika förorter. Så att han skulle kunna ställa sig i alla de olika förorterna och försöka provocera folk på torgen. Här har vi Aymanen som säger, muslimer ska bli provocerade, så det är OK att attackera och skada 10 poliser då, eller? Aymanen har ju inte dykt upp på ett tag. Nej, det är inte. Aymanen, det var länge sedan vi såg honom på streamen, men han är ju inne och postar på min Instagram. Så fort jag postar någonting så kommer han in och ska typ skriva saker om muslimer och SD på min Instagram. På Insta alltså, också, av alla ställen är mannen på fan. Helt orelaterade Insta. Grejer. Han är oerhört enträgen. Så jag tänker bara sitta och time-outa honom i min chatt nu. Vi nämnde ju det, att Paludan är alltså, han är ju mer eller mindre cancelad i Danmark. Därför att det här avslöjades att han höll på och grooma små pojkar på Discord. Och han har liksom ingen clout i Danmark längre. Så att han åker liksom hit så här varannan månad för att köra någon turné och försöka provocera muslimer för att göra en poäng. Hela svenska högen måste ju backa honom nu på grund av yttringsfrihet och så vidare. Det han faktiskt gör när man kollar på det liksom juridiskt är att han ställer sig på torg och tänder en bok. Det skulle kunna likställas mot tända en engångsgrill. Och liksom att man blir upprörd över det är inte utövarens problem. Sen kan man liksom diskutera i det fallet man skulle kunna bevisa att de faktiskt gjorde det här bara på djävulskap. För att liksom reta upp människor, för att de visste att de skulle reta upp människor. Men jag tror fortfarande inte att den typen av aktion som i det här fallet retar upp människor, vilket i sig är sjukt att reta upp människor så mycket, är liksom, ja, det skulle aldrig vara hållbart att döma någon för det. Och det skulle vara farligt att döma någon för det. Jag tycker däremot att man skulle kunna från polisens håll säga, fast vänta nu här, så att ska vi betala för att en dansk medborgare åker hit och får alltså Säpo-eskort varje gång för att åka runt och skapa problem där poliser behöver skickas in till sjukhus för att de har liksom utsatts för stenkastning eller vad fan det var. Och man bränner polisbilar. Och då kan jag så här, är det rimligt att polisen ska acceptera det? Det vore ju bättre om man gjorde som man har gjort de andra gångerna, 10 gångerna eller vad vi är uppe i, som han har gjort det här, att man bara ignorerar honom. Mm. Eller ställer sig och säger åt honom att han är dum i huvudet, vilket man får göra. Att börja sätta eld på polisbilar och liksom bruka våld är så jävla kontraproduktivt. För det är precis det han vill. Så de här jävla idioterna som sysslar med det ska ju också ha skit. Men de kommer ju att lagföras i och med att det de gör är att begå brott. Framförallt för att de filmar sig själva och lägger upp det på internet. Jävla stjärnor. På långfredagen kunde en tillståndsgiven allmän sammankomst genomföras i Rinkeby trots ordningsstörningar. Vid polisinsatsen var boende i området till stor hjälp. Vi har sett många goda exempel på civilkurage hos de boende i området. De har bland annat ingripit och pratat personer till rätt. Deras insatser och andra initiativ som tagits i området har varit till stor hjälp för den här polisinsatsen, säger Anders Rissel, biträdande chef polisområde Stockholm Nord. Nu kommer ju ingen erkänna det här, för jag twittade och frågade, ni som försvarar Paludan gänget, skulle ni vara okej med att till exempel ett gäng afghanska medborgare reste hit och krävde polisskydd så att de kunde stå i ert bostadsområde och bränna bilar?
Hon kommer säga, jo, jag skulle skydda det. Men om vi väntar, jag tänker att ni får påminna mig om det här. Vi väntar typ ett par månader. Och sen så går vi ut och så sprider vi någonting om att det har kommit hit några afghanska medborgare som har rest hit specifikt för att ställa sig i, så här, på något lokalt torg och bränna svenska flaggan. Och så frågar vi om man tycker att de ska få polisbeskydd. KD har lagt en motion om att vi ska kriminalisera flaggbränning såklart. Det är 2004. Oväntat. Högerfolket blir triggade av bara idén. De tror på allvar att vi nu ska åka till SDs partikansli. Och de blir sura bara på idén av att vi skulle bränna biblarna utanför där. Så jag kan ju säga att de skulle samlas och det skulle bli bråk. Och som tur är då skulle jag väl få poliseskort. Det hade ju varit nice i alla fall. Du, är ni fan 5 år gamla liksom? Alltså, det är ingen jävla polis. Gud. Men vi kan konstatera att de är skitkorkade i alla fall. För att Twitterhögen, de är så enormt känslostyrda i den här frågan. Så att allting som är kritik mot Paludan tolkar de nu som att man säger det är helt okej att bränna polisbilar. Det är deras nya take på det här. Ja, och det är så jävla korkat. Man bara, kan inte i alla fall låta rättsväsendet, hur tandlöst det än är, försöka straffa dem först innan ni börjar liksom... ni chicken little. Himlen faller inte ner än. Jag gjorde alltså 2 trådar om det här igår. Man kan tycka att folk som kukar ur för att någon bränner en bok är fel ut. Och samtidigt tycka att den som utför provokationen är det. De förstnämnda straffas redan av rättssystemet med rätta. Den sistnämnda skyddas av det. Därför större anledning att kritisera den senare, är vad jag skriver. Vilket vänsternarrativ ska ni köra på nu? Det här är inte ett narrativ. Jag försöker bara förklara för er, för ni verkar inte fatta att man kan tycka att Paludan är en sop. Utan att man tycker att folk som bränner bilar är mindre sopiga. Jag skulle säga att de är mer sopiga. Det här är en klassisk. Vad har du mot kukar? Varför använder du negativ sammanhang? Är du lesbisk? Mm. Där är big brain politicians. Ja, eller bara en oskuld som aldrig har träffat på en riktig discofitta. Men det finns ingen skillnad på incels och extremhöger. Det är samma grej. Så grundlagsskyddad yttrandefrihet ska jämställas med sabotage och inhemsk terror. Jag brukar ju tycka att höger Twitter är ganska dumma, men det här, alltså, de kan inte ta in vad folk skriver på fullast allvar. De har låst sig i att antingen så säger du allting som inte säger fy fan för att Paludan inte har yttrandefrihet är att säga att det är okej att bränna polisbilar. Ja. Det är det enda de kan läsa. Jaha, så någon som följer lagen i en demokrati och utnyttjar det fria språket är mer klandervärt än det som hotar samhället och det struktur med polis och brandmän. Intressant synvinkel. Är du medlem i Atifa? Mm. Han kan ju inte ha läst tweeten. Överhuvudtaget. Det är så jävla tydligt från den här tråden. Att jag säger att jag vill att de ska straffas för att de har bränt polisbilar. Det är just det här också, att de använder samma uttryck. Det är flera stycken som påstår att jag skulle ha sagt att det var lika klandervärt specifikt med den formuleringen. Så jag lovar att det finns en tweet någonstans där någon har lagt en dump på någonting jag har sagt och sagt. Hon påstår att det är lika klandervärt att. För de använder det ordet och det är inte ett supervanligt ord att använda. Det här är också anledningen till att, att högern är så oerhört starka på till exempel Twitter. Det är ju för att man har fostrat den här kulturen av att dreva mot folk och försöka dränka dem i såna här idioti till den grad att folk bara låter bli och skriva vad de tycker. Alltså jag var ju så igår, när jag liksom blev retweetad av en av de här idioterna och så vet jag att det ramlar in 100 sådana personer som kommer att anklaga mig för att ha sagt saker jag inte har sagt. Om vi har ett problem, hur löser vi det här problemet då? Vad vi borde göra kanske är att som samhälle enas om att det är inte trevligt och vettigt att som offentlig person tillåta att folk säger vad fan som helst på dina plattformar, dina kommentarsfält. Eller du som offentlig person har ett ansvar att markera om dina följare drar iväg och trakasserar folk för att du har kommenterat någonting de har sagt. För det är någonting vi kan göra. Jag tror att vi har väldigt, väldigt svårt att få sociala medieplattformar att agera på ett sätt som skadar deras vinstmarginaler. Men det är där du har skillnaden på den typen av communitybyggande som exempelvis PTV eller du gör, Myra. Mm. Att vi vill bygga ett community som vi själva är en del av.
Då märker man av communityt, om communityt mår dåligt så kommer du ha mer jobb och så vidare. Den här typen av människor som ja, men Lamotte, Sjunnesson, jag vet inte hur många mer exempel jag behöver ta än så. De är inte överhuvudtaget intresserade av att bygga en grupp, en community där de själva ska vara engagerade. De vill bara ha ett community som de kan grifta på. Det här är ju typ andra gången på 2 veckor som hon dumpar mina grejer och lägger upp dem. Kan inte du gå in där och diskutera med henne, Otto? Då måste jag logga in på mitt vanliga Twitterkonto. Jag kan inte gå in där som Cannabis i fokus. Jag tror det blir konstigt. Du kan ju koppla dem så att du bara kan switcha mellan dem. Jag bara kan hoppa över och grejer, men då hoppar de över på massa andra. Men gör det nu. Otto, du säger jag har massa flikar och spara. Det blir fel alltihopa. Nej. Kom ihåg hur många gånger som jag har suttit och beklagat mig över alla idioter som drevar mot mig på Twitter. Otto bara, jag önskar att jag fick bråka med några idioter, högre idioter. Jag tycker inte alls att det är jobbigt. Jag vill, men alltså grejen är att jag sitter och kollar, jag har 6 flikar med saker på Twitter. 6 flikar, den jävla färsking. Bara just Twitter-flikar. Kom till mig och jag skulle jättegärna komma och spöa dig, men tyvärr kan inte jag, för jag brickar foten en sten i morse, så jag kan tyvärr inte komma och slåss. Jag skulle göra det, jag kan inte, för att jag har gjort illa mig på riktigt, det är sant. I just found my new favorite bodily sound. Åh. Nej. Men... Hello. Jävlar, det är Michelin man. Mm-hmm. Ja. Det är så skitkommet. Hej Rebecca Weidmo, väl. Jag såg på din blogg att du skrivit ihop något osammanhängande om inte rasist män och återigen hävdat att organisationen ska finansieras genom att den drivits på arbetstid av folk anställda av LO/Socialdemokraterna. Trots att vi var supertydliga med dig om att det var fel förra gången du fick ett skov och skulle utreda oss. Så jag tänkte jag skulle återgälda din tjänst genom att göra lite research på dig. Precis som du så tyckte jag att det var för jobbigt att googla eller läsa något som skrivits om dig på övriga ställen. Jag läste rätt, ja. Som tur var visade det sig att du skrivit en bok. Boken heter Nätsmart, din guide till påverkan genom sociala medier. Det är bra att du förklarar begrepp som meme och kolsuperteori för din målgrupp. Som jag bara kan anta att tänkt att vara den lätta teknikvarierade byråkränkhögen. Fan är det för jävla ord? Som fortfarande inte uppgraderat sina datorer till Windows 10. Rimligtvis finns det väl ingen annan som behöver den här typen av information upplagd på detta klökpedagogiska förskolesätt. Det här har hon varit arg på i 5 år nu, tror jag. Det här var ursprunget till min beef med Rebecca Weidmo. Ett meme, även kallat internetmeme, är en bild, GIF-fil eller filmsnutt hittad online som kan kombineras med text, oftast ett skämt, och spridas till de snabbt blir virala. En av de mest kända memen är Chuck Norris Facts, där människor hittar på egna fakta om skådespelaren och kampsportaren Chuck Norris som var stor på 1980-talet. Det här känns som någonting så här skolkuratorn klämde ihop om vad hon tror att ungarna håller på med, ett häfte till föräldrarna, alltså, eller till de äldre lärarna eller någonting, så att de ska förstå vad som händer på skolan. Hon har bara ingen aning om någonting. Miley med näsa är ju totalt okej boomer också. Ja, jätteglad. Flörtar. Ni ser det i en liten kolon där. Och sen den här är skadeglad. Den är ju glad och med lite arga. Och här, som ni vet allihopa, här står det, här är kräks. Mm. Det var det. Då har ni lärt er alla memes. Bra information. Nu är ni klara på emot. Det var alla smileys. Det var alla smileys. Nu vet ni vad ungdomarna pratar om. Alltså det är 5 år sedan hon skrev den här. Men vem behövde få förklarat för sig vad olika smileys betyder? Ja, men, för det är det som gör den så rolig. Ja, jag blir bara glad om mosmannen får gå ut och bröla lite grann. På mosmannen Twitter. Kanske behöver hitta sin mosmaninna. Kan vi hacka i en stortuttad älgko? Det kommer bara bli farmor Anka. Lade jag med sig klart kringlan resta nyans IQ 45 gang. Tänker du resta på partiet nyanskringlan? Ja, nu om det triggar Loai så mycket så tänker jag se till så att de kommer in.
Det hade varit roligt. Men alltså, jag tycker att vi kan förbjuda alla jävla religiösa skitpartier. Vi behöver kasta ut KD också. Ja, men jag kan ta den smällen. Det är ju deras högsta dröm att det skulle komma ett parti som var islamister in i riksdagen. För då skulle de kunna säga att åh, titta, det var det här vi varnade för. Som antagligen partiet Nyans sannolikt delar med henne. Titta här! Hon blivit en, hon ser osedvanligt galen ut. Ja, vad länge sedan. Hon har ju verkligen... Alltså, vad går hon på? För alltså, det är någonting... Jag ska inte spekulera. Men alltså, just så där stirrig brukar hon inte vara, va? Och det är lite bättre produktions... Dörrar för har hon tagit in syster? Någon klippare, eller? Pappa är... För innan var det ju verkligen så här en kamera där de gick runt inne på... Det här är ju klippt och voiceovers allt. Ja. De har tydligen satsat på det här. Svenskt näringsliv är med på reservativ. Långa puckar. Så SD gör reklam för partiet Nyans. Det är ett intressant grepp. Ja, ska vi göra som Tobias Andersson gjorde precis i Riks och säga att om man ville vara lite konspiratorisk så skulle man ju kunna tro att partiet Nyans egentligen var en psyop från Sverigedemokraterna. Fan vad det inte skulle förvåna mig. Nej, jag vet. Man kan väl åtminstone... Nej. Åh gud. Det är verkligen... Nej. Du har inte så bra argument mot det. Nej, men jag vill inte ha ett Jordan B. Peterson-argument för det heller. Det är ju bara Sverigedemokraterna som uppmärksammar dem här. Liksom. Vad ska de uppnå med det här? Bara håna partiet Nyans? Okej, ja. Men varför lägger ni tid på det? Partiet Nyans är typ 3 personer. Det är som att Socialdemokraterna skulle sitta och göra satir om Örebropartiet. Fast ännu värre, därför att Örebropartiet är typ sitter faktiskt i kommunfullmäktige någonstans. Ja, och jag ser också fram emot. Hur mycket tror de kommer försöka spela på det fram till valet? De kommer ju läsa demoskop och väljarundersökning. Förstår vad jag menar? Jag undrar om de kommer kunna hålla det undan för dem. Titta bara på det vi såg när vi var inne och tittade på de här idioterna som på min Twitter. Det är ju samma sak här. Jag tänker vara arg nu för att Nyans skulle kunna få 51% nästa val. Mm, det spelar liksom ingen roll. Maybe it's not true, but I'm angry anyway. It could be true. Kisses and lickies your neck. I hope daddy likey suzzles and wuzzles your chest. I be getting thirsty. Hey, I got a little itch. You think svenska flagga, svenska flagga. Återinvandringen. Vänsterprofil ger folksjälen en chans. Åh gud, det är ju jag. Ja. Vad har jag gjort? Luai kom in och grät över hur han kände sig singlad ut. Har det med ut. Det att göra? Och de bara tog fula bilder på honom, tyckte han. Och då var vi tvungna att ta fula bilder på alla. Ja, men det är rimligt. Alltså, jag bara känner till det. Jag vet att jag tog den där för att driva med någonting någon gång. Shrek-otto är bra. Ja. Det är ju som Tadul säger. Tadul ska se om han kan komma upp nämligen. Tadul lovade mig när vi käkade hot sauce förra gången. Han skulle ha hot sauce. Han skulle ta framförallt the bomb på båda fingrarna och stoppa upp i näsan. Nice! Fan vad kul. Det kommer bli jätteroligt. Ja, jätteskönt. Satan vilken jackass grej. Alltså, det är så jävla korkat. Hej då allihopa. Ha en trevlig helg. PTV. Oberoende. Piratistisk media. Skapad och finansierad av tittarna.